Flams in the fake are okay, the real. Jävla tvivlar. Tvil. Fitta har inte talat fitta spelsen. Tvivlare. Jaja. Jävla tvivlare. Ja, dubbel backflip nu då som kommer att fejla. Oh, break my neck. Nej, vet du, seriöst, myggorna, helvete. Okej, kör då, kör då. Ja, hopp högre! Flamo, hopp högre! Och vad fint är det? Hej, Flamo! Hej, satan, vad fint är det?